Sådär, beräknas vara i grundpotensform. Här har jag då två stycken faktorer i en parentes i kvadrat. Och Då kan jag ta den första faktorn upphöjt till den här exponenten. Så 3 upphöjt till 2, det blir 9. Och så känner jag 10 upphöjt till 6 upphöjt till 2. Och Då kan jag använda de här potenslagarna som säger det att jag kan multiplicera de här båda exponenterna. Så då får jag 10 upphöjt till 12. Så där får jag mitt svar.